Hej, hallå. Är mitt gamla rum hos pappa. Kom till Jämtland 16:30. Otroligt nog så var tåget i tid. Det åkte exakt 15:08 tror jag var. Från Sundsvall och kom fram exakt 16:30. Aldrig har väl tåg varit så perfekt i tid alltså. Ser sliten ut, men lite meningen med min vlogg är ju att jag ser ut som jag gör och jag vill få fram att folk ser faktiskt förjävliga ut ibland. Och det är därför jag lägger upp blogginlägg där jag osminkad och sådär, för jag vill stå för att folk ser ju faktiskt ut så. Och ja, jag hörde, jag vet inte vilket program det var, men jag hörde när Marilyn Manson var där, det var kanske 10 år sedan, så sa han att man behöver inte vara snygg. Man kan leva ändå. Och då, bing, gick det upp ett ljus för mig. Man behöver inte vara snygg hela tiden. Så efter det så slutade jag sminka mig och var mig själv liksom, som jag brukar vara när jag är ensam. Varför ska man hålla på och sminka upp så grejer liksom? Det tycker jag. Ja, för mig är det inte någon stor grej. Jag är som jag är. Däremot har jag sminkat mig idag, för jag är lite snygg ut på tåget. Jag fattar inte varför, men sen färgade jag ju håret häromdagen. Igår faktiskt. Det blev för mycket rosa. Ni ser ju här. Det ska ju faktiskt vara bara rosa här. Men så blev det här och här och här. Så det blev inte som jag ville. Men, och sen gillar jag inte det här att jag har klippt lugg. Det ser inte bra ut alltså. Speciellt när man har så dåligt hår som mig här liksom. Det ser bättre ut om jag gör så. Men, ja. Men man behöver inte se snygg ut hela tiden. Men det gäller ju att man ska vara nöjd med sig själv också. Inte vad andra tycker, utan man ska ju tycka själv. Må bra i sig själv. Nåja. Jag sitter i mitt gamla rum här hos pappa som jag bodde i när jag var liten. Och nu är det ju mer kontor. Och här är hundens alla priser. Ni ser ju liksom. Och inne på syrrans gamla rum så är det ju pokaler i mängder. Inte så här lite som det är här. Sen måste jag visa tapeten om det syns. Där. Jag ville ha tapeter så förnuftigt som jag tänkte redan så liten. De här går att tvätta av med svamp. Så om man kladdar ner dem så går de att tvätta av. Tyckte jag var jättepraktiskt som liten. Och visst är det det, men de kostar ju, det var de dyraste tapeterna i hela huset. Det var pappa som byggde dem. Det här kom i rost. Hej Rost, ska du vara med? Ja, det är pappas hund. Den bästa hunden han har haft. Han är så god. Ja, det är så god, så. Var det som vanligt. Pappa är jägare, så. Ska du vara med lite mer? Ska du hoppa upp här? Nej. Ja, jag ville bara göra ett litet blogginlägg. Han är jätteglad nu. Jo, du är så glad så. Eller så är det för att jag har ändrat mig. Jag har blivit äldre och nyktrare och renare. Det är kanske är därför jag accepterar hunden mer. Inte, ge fan i snuset. Nej. Nu håller han på att ta min stock med snus. Ja, annars är det ju politik som vanligt. Hela jävla tiden.
Jag tänkte avhålla mig från det idag, men nej, gick inte. Ge fan in där! Ja, nej, det var väl dagens vlogg. Hej!